God middag, varmt välkomna till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Ja, idag har det hunnit bli middagstid. Innan jag sätter mig här och ska försöka ge mig på dagens text. Jag ska vara helt ärlig, jag har gjort ett prov redan idag, men det händer inte så ofta, men jag bara kände när det åkte ner i papperskorgen. Den här sen så brukar jag ändå bara ha tillit till att ja, men det som vill bli sagt, det blir sagt. Att Gud helt enkelt lägger orden i min mun. Så därför så känner jag att jag måste försöka hålla mig öppen för vad Gud vill ha sagt med det här. Och inte allt det som på något vis rör sig just nu i mig. Idag ska vi läsa Hesekiel. Nu känner jag en sån här längtan, nyfikenhet på, bara, som jag gör ibland och bara tittar. Men vad är det för en bok egentligen? Se vad det står om den. Jag har säkert läst en del av det här förut, men jag är en sån teflonminne. Jag glömmer. Allt som inte lagras i bilder glömmer jag. Hesekiel är till viss del samtida med Jeremia. Tidigt 500-tal före Kristus. Men till skillnad från denne fördes han bort i fångenskap till Babylon. På samma sätt som Jeremia förklarar han denna fångenskap utifrån att folket svikit Gud. Han illustrerade på ett mycket dramatiskt sätt. Men också Hesekiel ger löften om återupprättelse. Profetiorna i Hesekiels bok är väl strukturerade både vad gäller kronologi och tematik. Efter ett inledande avsnitt om Hesekiels kallelse kommer domsprofetiorna i ett sammanhållet block. Därefter kommer Hesekiels förkunnelse om tröst och förväntan. Allt är mycket noggrant daterat. Jerusalems tempel nämns av Hesekiel både när han talar domsord och när han talar tröstord. Ett av de mer kända avsnitten i hans bok är de 9 kapitel som handlar om det nya templet han ser och besöker i en vision. Ett annat viktigt tema är Guds omsorg om individen i en tid av nationell dom. Jag tänker på det här med Jerusalems tempel. Jag såg när jag sätter en sån här korta bildsnutta på tv när jag slår på den någon gång då och då. Så lyckas Gud alltid. Jag vet faktiskt inte hur han gör det. Men jag lyckas alltid hamna i någon sån religiöst program. Som sätter igång både det ena och det andra i mig. Är det inte den katolska kyrkans fortsatta pedofili härvor så är det någonting annat. Jag lyckas alltid hamna i något sånt som rör upp en massa saker i mig. Men på något vis så minns jag att jag har sett något sånt program där det finns en människor som verkligen tar de här orden på allvar, alltså på djupast allvar. De här 9 kapitlerna som handlar om det här nya templet han ser. Och försöker bygga det någonstans, eller hur det var. De håller på med ritningar. Jag kan bara tänka på det helt plötsligt.
Och det är ju lite fascinerande, tänker jag, för det är ändå detta 500-talet före Kristus, vi handlar om 2500 år sedan. Men vad som jag kände här, vad som hände med mig när jag läste i de här orden, det var att det stod så här: på samma sätt som Jeremia förklarar han denna fångenskap utifrån att folket svikit Gud. Jag tänker att jag säkert låter som någon sån sorts dinosaurie som mina barn ibland kallar mig för. Någon sån stenåldersmänniska. Men en av de lilla magprat. En av de saker som jag sätter väldigt högt i mitt liv, det är lydnad mot Gud. Och det är för att jag ser Gud som ren kärlek. Och lydnad mot Gud kan ibland innebära olydnad mot människor. Och det är inte alltid så enkelt att veta vad som är vad. Men det finns en jag skulle våga nästan tro att min absolut djupaste längtan, som jag kanske egentligen inte har fått syn på förrän nu, är en längtan efter sanning och nakenhet. Den bild egentligen jag har av det är Adam och Eva. Så som det var tänkt från början, att den rymmer den platsen där vi vandrar ut i det fria, i naturen, ett med skapelsen. Där våra kroppar är något helt naturligt, något naket. Jag tänker på hur jag berättade igår för en person om hur jag plötsligt hade kommit på ett minne av att när jag är i högstadiet jag tror vi var på ett skolläger och något sånt där med klassen, så kunde jag sola och bada naken tillsammans med grabbarna i klassen. Och när jag berättade om det så kände jag en stolthet i mig, därför att det fanns ingen skam. Det fanns ingen skam kring min kropp eller kring min sexualitet. Det fanns inget skuld, det fanns inget smutsigt, utan det var en väldigt ren känsla, hade jag då plötsligt upptäckt att vad fint det var egentligen. Men så kom jag inte riktigt ihåg, men personen fällde en kommentar som gjorde att jag plötsligt skämdes. Som om det var någonting fel. Att den nakenheten och skamlösheten skulle vara någonting fel. Och idag så har jag tänkt mycket på det, så jag tänkte nej. Det var så vi var ämnade att leva från början. Där vi inte håller på att blanda in åtrå i allting. Och där man gör åtrån till någonting fult, för att bara för att mannen inte kan dölja det, om det sker så behöver det inte vara något fult. Det är liksom, ja, det väckte mycket tankar i mig. Och hur har det då med det här att göra, tänker jag. Tänker jag hamna på det sidospåret. Jo, men att det är en separation från Gud. När vi gör Gud bara till ande och inte till kropp. Där vi ska vara naken inför Gud, men vi ska inte vara nakna inför varandra. Då har vi skapat en separation och klyfta. När vi inte tror på kärleken mellan varandra. Därför är det lite intressant en text som är idag.
Hesekiel 37, 15-22 lyder så här. Herrens ord kom till mig. Människa, tagens trästav och skriv på den. Juda och israeliterna, hans förbundna. Tag sedan en annan trästav, den som tillhör Efraim, och skriv på den. Josef och alla israeliter, hans förbundna. För samman dem så att de blir en enda stav i din hand. När dina landsmän ber dig förklara vad detta betyder ska du svara dem. Så säger Herren Gud, jag tar den stav som tillhör Efraim och som avser Josef och Israels stammar, hans förbundna, och lägger Judas stav in till den. Jag gör dem till en enda stav i min hand. Trästavarna som du har skrivit på ska du hålla fram så att folket ser dem. Säg sedan, så säger Herren Gud, jag ska hämta israeliterna hos de folk som de har kommit till. Jag ska samla in dem från alla håll och föra dem till deras eget land. I detta land på Israels berg gör jag dem till ett enda folk och de ska alla lyda under en enda kung. Aldrig mer ska de vara två folk, aldrig mer ska de delas i två kungariken. Jag har lite saker här bredvid. Jag ska se om det här går för. De här orden nämligen väckte väldigt mycket mig. Om jag tänker så här. Om jag tänker mig att jag har ingen stav, så nu får jag en tråd. Här är den ena tråden. Och på den så var det Juda och israeliterna, hans förbundna. Och så har jag en till. Här har vi den andra staven. Och det. De vill vara tillsammans. Där är Josef och alla israeliterna och hans förbundna. För samman dem så de blir en enda stav i din hand. Nu får vi inte glömma. Det här är Guds vilja. Det innebär att det här är en tredje tråd. Det är Guds vilja som för samman dem. Det är Guds kärlek som för samman dem. Det är Guds kraft. Med Guds kraft som detta ska ske. Hans vilja, hans kärlek och hans kraft. Så. Det kan ju vem som helst säga då att den är mycket tunnare, ensam. Mycket svagare, ensam. Och likadant att om de är så här på varsin sida så är de är separerade. Och Gud vill inte att vi ska vara separerade. Han vill att vi ska vara ett. Så har vi han i mitten. Så. Hur kan detta bli något sånt här personligt lärdom för mig? Hur tänker man så att man tvinnar den så här? För det är ju det som sker. När vi lever nära varandra så tvinnas vi tillsammans så. Då ser vi att den blev jättemycket starkare. Det är jättesvårt. Jag kan liksom inte. Därför att den är tvinnad av Guds kärlek och hans vilja. Och när jag tänkte på det då tänkte jag på att när vi föds som barn. Då ser vi vår tråd ut så här. Själ och ande är så här fint och rent, tänker jag. Och den är på något vis, den där innersta där är på något vis oförstörbart. Därför att det är så vi kom till, det är så vi blev till. Så det är liksom precis som att det är det innersta i en människa. Allra längst in så ser det ut så här. Ett rent och fint. Så kan det då hända saker i ens liv som gör att den här plötsligt börjar klyvas. Någonting i oss är plötsligt inte enligt Guds vilja.
Det finns bara saker som sker. Det kan ibland komma utifrån. Det kan ibland vara egna val, omständigheter helt enkelt, som gör att det här sker med jämna mellanrum. Och det sker den här separationen i oss på något vis. När vårt fokus inte längre är Guds vilja utan den egna viljan. Ibland är den egna viljan väldigt en god vilja. Den vill god. Den vill gott kanske. Men om den inte vill leda. Då tänker jag mig att då kommer följande. Då kan följande ske. Ser ni vad det är? Går det att se eftersom jag har svart? Jag har något vitt i bakgrunden. Så där är liksom ett svart. En svart tråd istället. Vad händer liksom då? Om det inte är Guds vilja utan det kanske är min vilja. Så plötsligt då ser man hur den ganska så snabbt förändras från att vara helt ren och vit, så blir den liksom randig. Det kan också vara så att den egna viljan där, den splittringen från Gud, så kan det också vara så att det kommer in annat. Andra lite mörkare krafter. Och börjar styra valen. Och det blev på något vis så. Det är liksom så synligt för mig. För det var som att, men hur vet jag det då? Hur kan jag veta vad det är som helt enkelt, vad är det som förbinder kroppen och själen? Vad är det som förbinder här de två folken? Vad är det som förbinder det maskulina och det feminina i mig? Vad är det som förbinder man och kvinna? Vad är det som är det som håller samman? Liksom, vad är den där tredje tråden? Är det Guds vilja? Är det kärlek? För det är det då. Eller är det rädsla? Och det var väldigt starkt att plötsligt inse att om jag fruktar Gud, om min förening är baserad på rädslan för Gud, inte tilliten till hans kärlek. Den rädslan för konsekvenserna. Vad får det liksom för en effekt? Håller det då i slutändan? Kan någonting egentligen hålla om det bygger på rädsla? Om det så är rädsla för Gud eller rädsla för människor eller rädsla för döden eller oavsett. Men om det bygger på en rädsla för att det ska bli konsekvenser. Eller om det bygger på kärlek och tillit till ett Gud. Att Guds vilja kanske inte alltid är så som vi människor liksom tänker att det där var klokt. Och då blev det liksom också så, tänkte jag, men om man då tänker sig att den här är liksom som en väke på ett ljus. Tänk att det är på ett ljus. Så tänker man att när livet startar så tänds detta ljus. Nu ska jag tända det.
utan att välta allt. Som ni har lagt märke till, så för mig så handlar alla berättelser i Bibeln både om det lilla och om det stora. Det handlar om vad som sker inuti mig, kropp och själ, maskulina och feminina, vad det förenas utav. Bibelns texter handlar också för mig om jag i relation till en annan människa, vad som förenar oss. Och sen vad som förenar, är det som i det här fallet ett folkslag och ett annat folkslag. Det vill säga så att det blir hela mänskligheten. För mig är det på alla de tre planen hela tiden. Så när jag läser den här texten så tänker jag, men jag måste börja inifrån. Det måste vara rent inifrån mig. Min kropp och själ måste vara förenade av Guds ande och vilja. För att mina relationer ska vara förenade av Guds ande och vilja. För att min familj kontra en annan familj ska vara förenad av Guds vilja. Det går inte. Jag kan inte börja utifrån, utan jag måste börja inifrån. Därför är Bibeln högst personlig för mig. Så. Jag är född. Gud har satt fyr på mig. Detta är livets låga, tänker jag. Fint. Då upptäckte jag en sak. Titta här nu. När livets låga brinner, och även så också, så är så vägen svart. Medan den brinner är den svart. Alltså kan jag inte se om jag är förenad utav rädsla. Eller om jag är förenad av kärlek. Det går inte att se. Inte i det tändas tillståndet och inte i det släkta tillståndet. Så det är inget som jag kan se utifrån. Stod det mig. Utan det är bara någonting som kan ske inifrån. Så jag kan inte veta om jag lever, här är jag och så är en annan person, så lever vi tända. Vi behöver inte vara släkta, men tända. Så vet inte jag. Det är omöjligt egentligen att veta vad som förenar oss. Vad är det som är mellan oss? Jag kan inte se det. Det enda egentligen, tänker jag, som jag kan göra, det är det Jesus gör på korset. Innan han dör. Det vill säga, jag måste överlåta min ande i Guds händer. Det är den enda garanti jag har. Att någonstans så, Gud, jag lägger min ande i dina händer. Ske din vilja. Det är på något vis att använda min vilja, att använda min fria vilja till att be om att Guds vilja sker. Egentligen den enda garanti jag har för att det åtminstone ska vara en större chans att det är Guds kärlek som förenar och inte rädsla. Inte rädslan för konsekvenserna av att jag gör någonting. Inte rädslan för att jag ska bli övergiven och bortvald och lämnad. Inte rädslan för att jag inte ska duga till eller räcka till eller inte vara, ja. Att det inte ska finnas plats till mig plötsligt. Att inte jag ska passa in eller vad, alla de där rädslorna som vi människor har. Aldrig mer ska de vara två folk. Aldrig mer ska de dela sig två kungariken. Tänk dig bara på föreställa känslan av att din kropp
din själ aldrig mer ska ha två olika kungadömen. En som gör Guds vilja och en som gör, eller en som gör Guds vilja och en som gör din egen vilja. Tänk om det inte finns två kungar. Tänk om det inte finns en Gud och en mamma. Nej, en Gud och en mamma. Utan tänk bara istället hur det skulle vara att leva. Att leva som en. Så. Precis som det var i begynnelsen. När du var bebis. Så som Gud tänkte från början mellan Adam och Eva. Nakna inför varandra. Full tillit till kärleken. Finns ingenting att dölja. För Gud eller för varandra. Tänk dig om det är så att det börjar med mig. Det börjar med mig. I mig. Jag kunde börja med att jag lägger och säger att jag vill använda min vilja till att lägga den i händerna på Gud enligt Guds vilja. Och att sen det växer till att jag förenas på samma sätt. I en relation, i en kärleksrelation. Enligt Guds vilja. Då kan du säga. Det är inte illa. Gå från den här. Eller till och med. Den här tona. Till det här. Och så föreställer jag att det bara fortsätter så. Precis som Gud säger här att. Jag ska hämta israeliterna hos de folk som de har kommit till. Jag ska samla in dem från alla håll och föra dem till deras eget land. I detta land på Israels berg gör jag dem till ett enda folk. Och de ska alla lyda under en enda kung. Under en enda kung. Tänk om du bara börjar med mig. Att jag låter mig samlas ihop. Om den kluvenhet som finns i mig. Om jag låter den samlas ihop i mig först. Och när den är ett i mig. Så låter jag mig samlas ihop med någon. Som är likadan. Och sen så fortsätter och Gud bara samlas där. Tills vi är en enda mänsklighet. Som lyder under en enda lag. Kärlekens lag. När vi inte längre styrs utav rädsla. Utan av kärlek. Tillit till kärleken. I oss själva. Hos Gud. Till och från den andra. Mm. Sådana små funderingar har jag gått med idag. Jag vet ärligt talat inte om den här sändningen. Min spänning blev mycket bättre än den första. Men nu litar jag på att nu får du vara den här. Tack för att du var med. Tack för ditt tålamod och alla mina små leksaker jag hade med mig in idag. Hoppas vi ses imorgon. Tack och